1. 2. Kör! De är iväg 3. Moses 3 mot ledningen. Utifrån kommer också Bäckens VD. Längre ut Emmerås Molta, upp som tredje. Vi har där ute i andra spåret Slättens Beckham. Där bakom finns 3. Tre Moses 3. Tre skärgårdens Valentin. Vi har också som femte sjätte häst nummer sex Emmeros Nalle som nu går ut i ett andra spår. Längre ner sju Nicodemus. Vi har där också med nummer åtta Nordanåkers Eskil. Stor lucka till mormors Mariam. Vi går in i första svängen. Stor ledning nu, redan nu för Bäckens VD. Som andra följer fem Emmeros Moltas bakom där. Skärgårdens Valentin. Där bakom Moses 3, liten lucka till ett. Slättens Beckham som följs av sex. Emeros Nalle, sju, Nikodemus, åtta, åker Eskil. Jagar fortfarande gör mormors Mariam. Det är långt fram till ledarhästen som nu är 800 meter till mål. Det är där, nummer fyra, Bäckens vd. Emmerås Moltas följer som andra ut där skärgårdens Valentin. Där bakom följer också nummer tre, Moses 3. Vi har strax avverkat 500 meter. Elsa Löjdar Bäckens VD har lämnat konkurrenterna med ett. 20-talet meter, 40 meter nästan. Vi har där bakom Emros Moltas som jagar utvändigt om den finns. Skärgårdens Valentin 3, Moses 3, invändigt Tättslättens Beckham. Där finns också Emros Nalle. Snabbt fram där då. Sju Nikodemus har i sitt släptåg åker åker Stor lucka till nummer nio, Mormors Mariam. När vi nu har ledaren, Bäckens vd med 550 meter till linjen, har öppnat upp många, många, många längder. Där ner till andra hästen, Emeros Moltas, där bakom skärgårdens Valentin. De plockar till synes inte mycket bakifrån. Vi har nummer ett, slättens Beckham, där bakom när vi nu går in i slutsvängen med Bäckens vd. Avståndet krymper. Emeros Moltas närmar sig något bakom som tredje Skärgårdens Valentin invändigt ett Slättens Beckham. Nu har ledaren Bäckens vd drygt 350 meter till mål. Emros Moltas närmar sig meter för meter där bakom också Skärgårdens Valentin när vi nu är med 300 meter hem Elsa Löydal blir lite nervös nu när Emros Moltas närmar sig där bakom. Skärgårdens Valentin som tredje. Då har vi strax upploppet kvar. Bäckens vd. Nu är han uppe i rygg strax, Emros Moltas som vrids ut i ett andra spår. Skärgårdens Valentin försöker att ta upp jakten så även slättens Beckham. In mot upploppet och ut för attack då. Fem Emeros Moltas är nu uppe i jämsides med Bäckens vd. Vi har där bakom skärgårdens Valentin. Bäckens vd, Emeros Moltas, sida vid sida. Elsa Löjdahl, Signe Hjärpe strider nu med 100 meter till mål. Invändigt har vi fortfarande Bäckens vd. Emeros Moltas kopplar ett litet grepp. Bäckens vd kommer tillbaks invändigt. Emmeros Moltas, Bäckens vd. Vi har dem in mot lån nu. Vi har litet övertag. Emros, Moltas invändigt försöker Bäckens VD kontra galopperar Emeros Moltas, håller fortfarande steget före. Det är stenhårt i mål. Emeros Moltas vinner före fyra och två. Signe är vinnarskejken här med Emeros Maltas. Det jag vet är att han är inte är så lättkörd. Så han tar sin första seger, hästen här. Men det är nog inte din första seger här, Signe. Grattis! Tack. Hur, hur många segrar har du tagit i år? Där är fjärde segern i år. Ja, härligt. Du, du var en bit efter här. Hur tänkte du när det var typ 300 meter kvar? För Då såg det ut som du blev... Vad ska vi säga, en, en, några meter till fick ledaren smaka smacka på och försöka komma kapp Så det ja, gick ju bra. Och inne här på upploppet, sista, sista biten, då sjabblade till med travet. Där. Hur löser du det? det är ju bara, han är det lätt att ställa, så då kan jag ställa ställan och, ja. Så det gick ju bra. Det gick bra. Och jag hörde att emro Moltas samma fin i Måndagens jobb. fick jag höra av din fanklubbar, Var det du som körde? Ja du har ställt ordning i ordning hästen? Till idag. Ja. Vad va gjorde du då, i måndags? Då? Vi körde banjobb, och då gick han bra. Så. Är du nöjd med din insats idag? Ja. Och hur många fler lopp kommer du köra? Eh, det är inga fler i år. Så, så, så det, det ser ut som det här är sista som du tar i år? alltså? Ja, men stort grattis och bra jobbat!